Välkomna till ett seminarium om tekniska trender i militär verksamhet. Seminariet kommer att handla om militär verksamhet i rymden, cyberkrigföring, autonoma system, och vi kommer få en historisk återblick på militärteknik under de senaste århundradena. Jag heter Gunnar Hult och är professor i militärteknik här på högskolan. Militär verksamhet är djupt beroende av teknik och teknikens utveckling. Traditionellt har de stora tekniska framstegen gjorts under krig eller konflikter med tydligt syfte på militär verksamhet, till exempel stigbygeln för länge sedan, kulsprutan, radar, kärnvapen, internet, satellitsystem för navigering och positionering, det vi kallar GPS lite slarvigt idag. I ökande utsträckning används numera teknik utvecklad för civila syften även i militära sammanhang, till exempel datorer, mobiltelefoner och satelliter. Detta beror huvudsakligen på att den civila teknikmarknaden har avsevärt större produktvolymer och utvecklingsresurser samt kortare livscykler. En annan bidragande faktor är den ökande kopplingen mellan civilt och militärt försvar, det vi kallar totalförsvar idag. I detta seminarium gör vi en historisk återblick och ger exempel på några teknologier som drivs av både militära och civila målsättningar. Och som på ett avgörande sätt förväntas komma att prägla framtida konflikter. Vi kommer att ha fyra stycken presentationer här. Först kommer professor Gunnar Roselius att prata om militärteknik ur ett historiskt perspektiv. Docent Peter Bull, Försvarshögskolan, kommer att prata om autonoma farkoster. Doktorand Gasmund Huskaj kommer att prata om cyberkrigföring. Och doktor, inte doktorand som det står i programmet, utan han är faktiskt doktor nu sedan en månad tillbaka. Peter Sturesson kommer att prata om rymden som militär arena. Jag har tänkt med följande upplägg att ungefär 20 minuter föredrag. Helst sparar ni frågorna till efter föredraget. Sen har vi några minuter frågestund. Sen kommer ett nytt föredrag, 20 minuter föredrag plus 5 minuter frågestund. Efter de två första föredragen en kortare bensträckare och sen de två sista föredragen. Jag ber föreläsarna använda mikrofonen eftersom vi kommer att spela in för vår undervisnings skull huvudsakligen det som sägs här och det som visas här. Så, Gunnar, varsågod. Ja, tack så mycket. Nu börjar jag nästan tekniska utmaningar. En professor i militärteknik kanske kan hjälpa mig. Säkert. Vad har du på skrivbordet någonstans? Ja, precis. Då gör vi så. Så. Ja. Och jag kommer då inte att tala om militärteknik ur ett historiskt perspektiv som ett, så att säga, jag kommer inte att rekapitulera den här utvecklingen så som min professorskollega och namne Gunnar Hult antydde. Från stigbygeln och framåt, utan jag kommer att prata om militärteknik som ett ämne inom officersutbildningen. Och fokuset kommer att vara på Sverige då. Och då är det ju så att officersyrket brukar man marknadsföra med att man är både fackman och lärare och chef när man är officer. Och då är ju frågan hur mycket av den här fackmannen är en tekniker. Och det här är ju då, man kan också säga det så, är den militära teknikern, är han en specialist inom officersyrket? Eller är officersyrket egentligen ett tekniskt yrke? Och det där är ju då en fråga som har fått lite olika svar i olika tidsperioder och som normalt sett får olika svar beroende på vilken försvarsgren man frågar. Man brukar säga att de här blå försvarsgrenarna, alltså marinen och flygvapnet, de har egentligen ett system där man ägnar sig åt att bemanna teknisk utrustning. Medan man inom armén utrustar då män eller numera soldater, och så försöker man på olika sätt motivera dem där. Och att arméofficerare i allmänhet mer är intresserade av mänskliga relationer och kamratskap och sådana här saker, motivation. Medan
är på ett örlogsfartyg eller en stridsledningscentral i flyget, så består alla egentligen av specialister och experter, och alla sköter sin grej, och det brukar löna sig. Det brukar fungera, så att säga, och att man behöver inte ägna så mycket tid och kraft att motivera folk. Det fungerar ändå. Men om man säger, det här är någonting som man då kan följa, och det är någonting som också förändras i takt med att kriget förändras. Men om vi tittar på när det här blir problematiskt egentligen, så är det den militära revolutionen, när eldvapnen kommer i västerlandet från ungefär 1500 och framåt. Kan man säga, den militära revolutionen brukar säga att den avslutas kring 1650. En följd av eldvapnens införande är ju då att man får alltså arméerna i stort sett femdubblas under en 100-årsperiod. Man får helt nya befästningar som man måste då kunna på ett annat sätt. Dels måste man kunna bygga dem, dels måste man också kunna betvinga dem. Man får, givet att man får de här stora arméerna, så blir det helt andra krav på kartografiska kunskaper, därför att man får röra sig över betydligt större ytor. Vi får också för första gången från ungefär 1500-talet och framåt oceangående fartyg. Vi får helt andra krav på navigationskunskaper inom marinofficerskåren. Och allt det här sammantaget gör att plötsligt så krävs en helt ny typ av militära expertkunskaper. Och man kan, en av mina favoritexempel är naturligtvis den här olyckliga amiralen i slaget vid Ölands södra udde, Kreutz, som hade en karriär bakom sig som landshövding, hovrättsråd, drivare av häxprocesser och annat sånt här. Men han var egentligen, hade en väldigt vaga meriter som amiral, måste man säga, när han utsågs. Men på något sätt så dög detta att han var en högre ståndsperson, därför att han kunde förväntas då få folk att lyda sig. Han kunde förväntas med sina kontakter så att säga, på olika sätt då främja flottans sak. Nu gick det här inte så bra på Ölands södra udde, men i alla fall så är det så att man kan jämföra det militära befälet på den här tiden. Det är inte märkligt att man utser en statssekreterare till generaldirektör eller rikspolischef eller någonting. Alltså man förväntas ha en massa kontakter som då på något sätt ska då befrukta verksamheten. Men nu kommer det alltså in ett element här som kräver den här kravet på vissa fackkunskaper. Och i början så är den här tekniska expertisen som arméerna behöver är ju utomstående. Artilleriets manskap till exempel är inte, de ingår inte organisatoriskt i armén från början. Det är ett gäng liksom, ja, fyrverkeriexperter nästan, som man anlitar från fälttåg till fälttåg. Men sen gradvis så integreras de här då i den militära organisationen. Och man kan se det här alltså småningom också, att det kommer till stånd en typ av undervisning. Påbyggnadsutbildning kan man säga. Det finns ett informationsverk i fortifikationskåren i Stockholm från 1660-talet, vet man. Erik Dahlberg spelar en viktig roll för att initiera det här. Man kan se den första officersutbildningen i Sverige som anläggs i Karlskrona 1756. Det anläggs i Finland i Haapaniemi 1780. En utbildning speciellt då i kartografi och fältmätning. Och det är den här skolan i Karlskrona sen som 1756 flyttas till Karlberg då efter Karlskronas brand. Och man kan se från 1760-talet de tekniska kompetensens genomslag i den meningen att man får inom flottan en ofrälse majoritet i officerskåren. Därför att de här kraven på artillerikunskaper, kraven på navigationskunskaper, av den är för lite för att kunna leverera det rekrytunderlaget. I armén så händer det här först 100 år senare, kan man säga. Från 1860-talet har man en majoritet ofrälse. Och det kommer först inom vissa truppslag som ingenjör, artilleriofficerkåren redan på 1820-1830-talet. I kavalleriet så kommer det först på 1930-talet. Så att det finns en teknisk koppling till denna, det vill säga, av nobilisering av officerskåren. Man kan se att man bedriver vid de här svenska, det finns ju 4 artilleriregementen från 1794, och de bedriver på sommarhalvåret då tekniska skolor för sina officerare. Och det här, sen så drar den svenska ständerna drar in anslagen till det här 1807, och sen så är man då måttligt nöjd efter Napoleonkrigen, speciellt när fälttågen 1813-14, Tyskland, Norge, den som är chef för det svenska artilleriet, Carl von Kardell, är måttligt nöjd med de svenska artilleriofficerarnas insatser och begär då hos kronprinsen
Karl Johan att man ska starta en högre artillerilörverk i Marieberg. Och det är alltså på den tomt där ryska ambassaden ligger idag. Som den här gamla porslinsfabriken står som man ser på bilden ovan här. Och där börjar alltså 1818 det som vi nu i år firar 200 år som den högre officersutbildningens grundande. Och här undervisar man alltså sådana här saker då, som fäktning och ridning naturligtvis, men också då krutprovning, artilleriteknik, kruttillverkning och annat sånt här. Kemi, fysik, matematik. Och det här är ju då egentligen den enda påbyggnadsutbildning som finns inför officerare i Sverige. Man ska komma ihåg att på den här tiden finns det inga som helst kunskapskrav om man vill bli officer. Utan förutsättningen för att bli officer är att en regimentschef vill ta emot den helt enkelt. Sen införs det faktiskt 1833 kunskapsprov för att som man då tillika måste kunna visa upp. Och samtidigt så införs också att om man vill bli generalstabsofficer eller komma in i generalstabskåren så måste man ha en examen från Marieberg. Men det är alltså en examen framförallt i naturvetenskapliga tekniska ämnen. Det finns ingenting i den här utbildningen som egentligen gör en självklart till en lämpad stabsofficer. Men det är den enda utbildning som finns. Det är det enda så att säga papper man kan avkräva. Och då börjar gradvis också den här utbildningen på Marieberg att bli lite mer, ska vi säga då, stabsutbildning, lite mer generalistinriktad. Men som sagt, det här förblir alltså vid den här tidpunkten den enda egentligen tekniskt högre utbildningen i hela Sverige. Och det innebär ju också att det är hit då ingenjörsutbildningarna söker sig. Eller de som vill bli ingenjörer i Sverige, de får helt utbildas. Och det är därför då som det kallas för civilingenjör. Den sista bilden där visar den sista årskullen 1867-69 som också innehåller då civila ingenjörsstuderande. Och de är i alla fall nästan en 40% av dem som vi ser på bilden är egentligen civila ingenjörer. Det är intressant att se att det är nästan ingen av dem som har uniform heller, den här gruppbilden. Men sen så låg det här Marieberg lite grann utanför stan så man kunde gå klädd som man vill. Så småningom så blir detta mer och mer otillfredsställande och man beslutar sig då från 1870-talet. Man delar upp utbildningen i en kan vi säga, tekniskt inriktad utbildning för arméofficerare, högre utbildning för arméofficerare och en då, ska vi säga, stabsutbildning. Och den som ligger bakom detta är Hugo Raab. Han är krigsminister, generalstabschef och han författar i november 1876 ett memorandum till Oscar II om anläggandet av en krigshögskola, alltså en högre stabsutbildning. Och poängen med det här memorandumet det är ju att man ska liksom avsöndra stabsutbildningen från den tidigare tungt tekniskt dominerade högre officersutbildningen. Och när han då ska förklara vilka ämnen som man skulle behöva läsa för att bli en generalist stabsofficer så förklarar han då att alltså, ja, men det här med de tekniska ämnena det är kanske inte så viktigt för att de här officerarna de ska ju inte tillverka några vapen. Så att alltså deras undervisning i vapenlära den måste ju vara lite mer generell. Så de ska inte bygga befästningar. Så deras fortifikationskunskaper behöver egentligen bara vara generella. Och de ska veta hur vapnen kan användas. De ska veta befästningarna, vilken roll de kan spela. Men det här kan man faktiskt lära sig genom att läsa krigshistorien. Och det är mått av kunskaper man får i kemi och fysik genom studentexamen. Det räcker faktiskt. Däremot så tycker jag att matematik är viktigt. Men det tycker jag är viktigt framför allt. Alltså dels för att man tänker sig att i den här rollen då, som stabsofficer generalist så måste man kunna göra logistiska beräkningar. Man måste kunna beräkna marschavstånd och sånt där. Men framförallt är matematik bra för hjärnan. Helt enkelt. Det är en bra intellektuell utmaning på samma sätt som språk är en bra utmaning. Och därför så ska matematik få finnas kvar. Och fram till 1890-talet är det så att betyget då med mycket väl godkänt i matematik på krigshögskolan det räcker för att man automatiskt ska få generalstabsaspirantplats alltså. Och tillhör den här utvalda eliten från krigshögskolan med en chans att stiga i graderna. Det här tas dock bort 1896 och det är rätt mycket diskussion om det. Men matematiken anses då inte heller vara egentligen så. Det anses vara ligga på sidan om det som är
den militära generalistkompetensen. Det grundas ju även då inom marinen en högre officersutbildning 1898, Sjökrigshögskolan. Och där kan man säga, där är man egentligen inte så intresserad av att den högre utbildningen ska innehålla teknisk fördjupning på något sätt. Däremot så tänker man sig att ämnen som strategi och sånt här ska vara viktigare mera. Men man landar ganska snart i det att man måste helt enkelt få plats för den här typen av undervisning. Och det är snarast inte frågan om allmän undervisning i kemi eller fysik eller något sånt som meddelas eller mekanik, utan det är väldigt mycket knutet då, ska vi säga, till vad vi skulle kalla det för systemkännedom. Alltså man kan egentligen inte befordras bortom löjtnant om man inte har gått allmänna kursen på Sjökrigshögskolan. Så det här blir ganska snabbt ett integrerat del i officersutbildningen och inte i marinens officersutbildning, och inte en sån här liksom anstalt dit man skickar de där utvalda. Och redan från 1908 så avsöndrar man, kan säga, på de högre kurserna de här tekniska linjerna inom marinen. Att det blir i väldigt hög grad då ett eget spår, karriärspår. Man kan säga att marinen är ju då, jämfört med armén, en ganska tekniktung försvarsgren. Och så kan man ju se då, vid den här tiden så är det också så att man försöker inom artilleri- och ingenjörhögskolan, som då är förlagd till armémuseum, man försöker avsöndra, korta ner utbildningen. Och man försöker första året på allmänna kursen, försöker man ta bort, då innebär att tar man bort ämnen som historia, språk, kemi, fysik. Men efter första världskriget så inser man att det här är otillräckligt. Artilleriofficerare som inte har den här allmänbildningen kommer inte att fungera. Och inte heller då fortifikationsofficerare, när man då ser hur kriget på västfronten förs. Alltså. Det finns en intressant diskussion 1930-33 när artilleri- och ingenjörhögskolan producerar en egen lärobok i krigshistoria, och den heter Landkrigskonstens utveckling sedd mot bakgrunden av den allmänna teknikens och stridsmedlens framåtskridande. Och den som då är chef för krigshistoriska avdelningen på generalstaben protesterar våldsamt mot den här boken. Och anledningen till att han protesterar är att han menar att landkrigskonsten har inte genomgått någon utveckling, utan landkrigskonsten är evig. De här eviga sanningarna, de kan man redan förstå när man läser om antikens krigshistoria. Det är sådana saker som gör med kraftsamling och annat sånt här. Och att påstå att tekniken skulle ha påverkat det här på något sätt är då inte korrekt, menar han. Och medan står den här Odenrik, han argumenterar ganska då vältaligt för att, ja, men tittar ni på vad som har hänt här i kriget, alltså första världskriget här 1914-1918, det är ju en helt annan typ av krig vi för. Och det är klart att om man har den här typen av påståenden, att man kan läsa gamla slagordningar från antiken och förstå någonting om modernt krig utifrån det, det är ju precis den typen av tänkande som har gjort att första världskriget blev det blodbad det blev, alltså. Och man kan säga att han går segrande ur den där diskussionen. Sen har vi också ytterligare en högre officersutbildning som kommer till 1939, och det är Flygkrigshögskolan, och den är väldigt hårt pressad av att de som kan flyga måste flyga, så att säga. Och det är ont om elever, det är ont om lärare. Det är först 1941 som man då börjar med tekniska kurser, och då brukar man säga att tiden är alldeles för kort. De här 6-7 månader man har anser man egentligen vara ganska meningslösa. Ordningen som kommer 1942 innebär ju att man delar upp officersutbildningen i truppslagsskolor, för bland annat för de här tekniska truppslagen. Då. Det gör att rätt mycket av det som då har varit artilleri- och ingenjörshögskolan blir hanterat tidigare i officersutbildningen. Och artilleri- och ingenjörhögskolan står högre i kursen, flyttar sen då till Krigshögskolan 1951 och blir då särskilda armélinjer, utbildningslinjer för arméns officerare. Men när man 1961 slår ihop alla de tre försvarsgrenarnas högre officersutbildning på Vallaravägen på Militärhögskolan, så finns det då särskilda tekniska linjer inom högre kurserna.
inom armén faktiskt 3 stycken, fortifikation, vapen och ingenjör. Och det intressanta är att de här är alltså lika stora som stabskursen, var och en av dem. Och flygvapnet och marinen har också då tekniska linjer som är jämnstora med stabskursen. Sen kan man ju då bara snabbt se, alltså man kan jämföra teknikämnenas tidsandel av den högre stabsutbildningen mellan Hugo Raabs krigshögskola på 1870-talet och den svenska militärhögskolan i slutet av kalla kriget. Och då kan man säga att i slutet av kalla kriget så har de här tekniska ämnena ungefär 3,7% av timantalet. Medan då 1878 så hade de nästan 32% av timantalet. Och samtidigt kan man se de här tekniska linjerna, de har ju liksom så här blomsat upp då. Det är där den här kunskapsöverföringen kommer, men samtidigt så innebär det att de här officerarna som läser de linjerna, de får ju då betydligt mindre då av taktikutbildning och allt sånt där. Så att den här idén om en gemensam då officersprofession eller en gemensam officerskompetens, den framstår som ganska fragmenterad vid det här. Ja, om man bara ska sammanfatta det, för att tiden rusar iväg, så kan man säga att traditionellt då, så får vi nog ändå säga att bilden av officeren, tekniken framstår som en specialist inom officersyrket. Det är inte så att man har helhjärtat anammat den här tanken på officersyrket som ett tekniskt yrke. Och särskilt med armén får man säga, så har det funnits den här upplevelsen av att det här är någon sorts special funktion. Och det här hänger ju samman då med den här snabba tekniska utvecklingen från 1800-talets mitt. När Hugo Raab tänkte sig då att officera genom att läsa krigshistoria, och vad han menade med krigshistoria då på 1870-talet, det var sånt som ungefär var Napoleonkrigen. Men alltså, Hugo Raab var född 1831, han är född liksom för industrialiseringen, och sen kan man ju säga då, från i alla fall mitten av 1800-talet så är det ju så att i stort sett vart 20:e år så måste man omrusta en armé därför att den tekniska utvecklingen går. Och det innebär ju då att det här blir väldigt svårt att integrera på något vettigt sätt. Man kan väl säga att den här ganska låga bedömningen, alltså den här överdrivna föreställningen om möjligheten att vara generalist och så, det har ju, får ju, man ser ju i första världskriget att den bristen på integration i officerarnas allmänbildning får ju konsekvenser för kriget på västfronten, till exempel. Men en annan intressant fråga då som man kan ställa sig, det är den här, alltså, naturvetenskapens osäkra status i västerlandet från 1800-talet och framförallt 1900-talet. Alltså det här idén om att naturvetenskaplig allmänbildning är inte en del av den generella allmänbildningen längre på samma sätt. Och jag tror att de flesta människor fortfarande, det pratade om innan, att de flesta människor, om man skulle fråga, de behärskar i bästa fall Newtons världsbild och Newtons fysik. Men om man skulle liksom börja diskutera den som kommer med Einstein och framåt, det är däremot mer dimmigt och vagt på det sättet. Och kan liksom inte tas för givet på samma sätt, annat än i väldigt utpräglad citatform. Men det är rätt svårt att iscensätta de där experimenten i skolfysik. Så att det blir inte mycket mer än. Men som sagt, så det här är väl min övergripande bild av det.